nyheten i video. Idag ska jag köra lite Fortnite med mig själv. Och som ni kan se så landar vi vid Retail Row. Såklart ska jag försöka få lite kills, kanske till min vinst. Jag tar inte upp den bursen för jag såg en grön over här. Så ja, ta ammo, allt är trevligt. Han dagde upp. Mini shields, nice. Skar, nice. Så här gör vi. Så. Så. Okej. Okay. 100 alltid trevligt. Shotgun har sett lite fint i alla fall. Okej. Okay. Där har vi en som har shotgun. Det vill jag gärna ha. Tack. Very snällt av you, yes. Nu har vi på den där uppe. Vad gör han? Vad gjorde han? Han stod helt stilla. Så ja. Droppar vi den. Så ja. Why med kittet? Tjena, tjena. Så ja. Oh my god, det var intens. Aj, kommer det mer? Nej, jag ska ta mitt medkit först. Okej, okay, där borta ligger det mini shields. Sorry, men lite tyst, men jag måste bara koncentrera mig. Okej, där ligger han, där är jag med kit. Ja, nu springer jag. För man vill ju inte direkt dö. Om ni fattar vad jag menar. Okej. Okay. Den här bolten vill jag gärna ha. Så gör vi. Jag vet, ni kanske tycker det är lite dumt, men jag gör det ändå. Fast TV, du kan prata. TV. Du kan prata.
Och om ni hör någon annan människa så är det för att jag är i ett party med min... Very correct. You are very correct. Correct, correct. Ja, Fim. Hur missar jag honom allvarligt? Du missar mig! Nej, det där är pinsamt. Ja. Det var bara han stod stilla. Så ja. Han ljög i alla fall. Vad kör du? Vanligt game mode eller nya? Solo. Jag kan inte se någon. Okej. Fem. Okej, så ja. Ammo box, nice. Det var några snubbar kvar i retail room, så de måste ju komma från det här hållet, eller så kommer de bara från så factory spänn jag. Nej, det är ingen kommer vara i pleasant eller tilted, jag har bara en känsla av det. Jag kommer i alla fall inte ha ringen, tror jag inte. Där. Eller jo, jag var i ringen. What? Okej, nu skjuter den här strömmen på min kill. Var är den här strömmen? Allvarligt, jag kom ner i hans trappa och han... Varför, wow! Vilken snubbe! Ja. Nej, men jag har 10 kills så jag landade precis i retail. Varför ljuger du? Vad är det, ska jag inte? Ja. Jag kör squad, så det är inte så konstigt. Varför? TB kan nog lura mig. Fem per späckar. Okej, okay, jag har 2 kills och jag har 1 späckar. Yes, I'm very smart. Kom igen nu då, Scar. Sniper. Shit, jag tror sticker emot mig. Det är inte alltid den tydligaste känslan. Jo. Ja men för... Ja, han är inte kvar i alla fall. Nej, han sa 3 stora kills. Jaha. Det var det då. Sorry, men jag är lite tyst. Det var... Ja, jag mutar dig, TB. Ja. Men jag kanske är lite tyst. Det är bara för jag är koncentrerad. Jag är koncentrerad. Men jag fattar inte. Varför försvinner då? Rövålar där. Jag måste ladda om i sniper. Oh shit. Så. Nu har vi fått vara i den här lilla
Finns ingen kvar. Ja. Nu är han uppe på dusty-taket. Och så ja. Gött. Ja. Nu är han inte kvar där längre. Det var självklart. Lägger det minikills där? Nej. Okej. Ja, hej då. Jag tycker nog att jag ska springa ifrån lite. Jag vet, det är lite fegt, men ja. Min kyl har suttit bra nu. Åh, så ja. Get! Get, get, get! Woo! Okej. Häng ner igen. Ja, det får vi hoppas på, för jag behöver lite healings. För jag hoppas på att han har det också. Ja då! En mini kör i alla fall bättre än inga. Ja, jag har inte så mycket skott i min skar direkt. Det är inte det bästa. Shit, vad lång fight det var mellan mig och han. Det värsta som kan hända nu är att ja, först och främst att jag träffar på någon. Och det är ju någon här. Och sen så får jag slut på skott till mina AR. Det är inte alltid det trevliga som det heller. Hur är han? Ah, inuti. Ja. Okej, bra. Jag fick lite skott till min... Eller lite, och lite. Ganska mycket skott till, vad heter det? Min AR.
fan skjuter mot honom då? Nej, jag är confused. Okej, jag sköt inte mitt nöj. Eller gjorde ju den säkert, bara att den inte nådde fram. Så ja, nice. Nu kan vi tycka att vi kan gå och bygga en ny bas. Alltså klart, så är det en snubbe som ska ha den nya Rallet-missal. Alltså klart ska jag ringa, såklart ska ringa och vara över vattnet. Ja. Missa alla skott typ. Så ja. Okej, han är inte där uppe, eller där inne. Var kan han vara då då? Kan han vara där? Nej. Har jag launchpad? Ja. Men sen kan han typ lika gärna vara bredvid mig någonting. Men jag tror inte att han är faktiskt. Oh shit, nu måste jag börja springa. Kom han dör i stormen. Ja då! Nice, nice, nice! 14 kill game. Nice, nice. Ja, ja. Det var allt för den här videon. Tack för att ni kollade. Dela, likea och kommentera och prenumerera gärna. Och kommentera om ni kanske vill se mina stats eller någonting. Det kan jag göra i någon annan video. Men ja, hej då!